Så, god morgon, jag hoppas ni har sovit gott. Jag har sovit, alltså gud, jag ser ut. Alltså jag tror inte jag sovnar förrän 3. Och sen när man ska vakna typ 7, så är det inte så, alltså, blir det 4 timmar optimalt. Men jag var så trött innan jag skulle gå och lägga mig. Men sen när jag väl skulle typ så här, gå och lägga mig, nej det funkar inte. Det gick inte så, men jag försökte, så att jag vet inte. Jag vill kolla på YouTube och allt möjligt, så att... Men... Plus att det här skägget gör ju så man ser lite äldre ut och lite tröttare. Sen är det inte allt, den är inte det bästa just det här inne heller, vilket gör man också ser lite tröttare ut. Men god morgon och hoppas att ni har sovit gott. Så nu får ni hänga med till en ny underbar dag med bara... Freddan, babe! Nej, så här kul ska vi ta det. Men det känns på makaroner i skolan, så lite dag får man vara. Jag vet inte hur mycket ni ser, men det är massor med frost ute. Och man känner att nu är vintern på väg, för jag kollar termometern. Och det var cirka 1 grad, och man bara... Jag vill inte dö, jag vill inte ha vinter. Eller, jag vill ha vinter, för jag tycker det är mysigt. Det är fint med snö, men... Kylan är det värsta som finns. Jag är som idag, första verkligen kalla morgonen. Och jag var tvungen att få kämpa för upp dörren, för dörren till vår ytterdörr ibland ställde sig fast. Så han står där och verkligen kämpar. Och kämpar man för mycket, kan ju nyckeln gå av. Trust me, it can happen. Så kommer där och bara, okej Fredrik, ta i som en jävla oxen, men inte för mycket för då går den av. Vad ska man göra? Och igår så levde jag livet. Alltså jag var inne på Kicks hemsida. Jag kanske råkade köpa 2 ögonskogspaletter. En highlightpalett, lite primers, lite mer primers. Och jag köpte allt möjligt. Och alltså jag levde livet. Och så fick jag värsta fina och skulle sminka mig idag. Men eftersom jag inte kunde sova förrän typ 3, så försvann den feelingen väldigt fort. Men nu måste ni se här på gräsmattan i alla fall att det är typ vitt. Inte av sån här, utan av sån här frost. Jag tror att det är frost, jag är inte säker. Så snart så måste jag inviga min nya rock. Och det blir nice. För att den är så jävla snygg. Alltså den var dyr, men jävligt snygg. Så att it's... Men nu går jag runt här och lyssnar på tysk opera. Sån den lilla minipsykopaten jag är. Men jaja, vad gör den 100 år? Det är ingen annan som hör att jag är minipsykopat förutom ni och jag. Det kommer du ju för hela tiden sen i framtiden. Ja, men då är jag mer mentalt förberedd än vad jag är nu. För då var jag inte riktigt beredd på det. Jag var tvungen att börja diska och städa. Men nu, alltså, när man väl flyttar hemifrån, då är man ju beredd på att man måste göra det. Ja, nu är vi på väg till matsalen. Och varför vi har sitter och argumenterat svenska tal av någon kvinna som har någon spoken word poetry. Och man bara, så det är det mest onödiga. Alltså, hon är så förvirrande. Alltså, jag förstår ju vad hon menar, men alltså... Att det är så här bra, man ska göra man känner för, gå ifrån grupptrycket och så, typ gör vad du vill. Men man blir ändå lite så här, why are you doing this? Liksom, why? Men det är svenska 3 som Josefin säger, vad Fredrik, tänk nu att det är svenska 3. Och jag bara, jag ska tänka. Nej, men nu ska vi äta. Och jag var så lycklig, jag trodde det var köttbullar och makaroner. Jag kollade fel. Men, det är någon jävla köttgryta. Jag vill inte äta kött. Ska ha vårt körkort. Ja, men jag måste. Nej, ni behöver inget jävla körkort. Sara, jag har inte kört sedan april. Jag överlever. Det var jävla. Nej, men nu har jag varit i skolan, men det är så kul över att hela allting spår i gymnasiearbetet med vår klass. Alltså jag tror jag aldrig varit med om mig så. Nej, vi kommer inte halka, Sara. Men alltså hela gymnasiearbetet spårar, så idag var vi tvungna att ha typ så här extra klassråd för att vi skulle ha typ kunna diskutera om hur hemskt och fruktansvärt det går. Och så sitter våra gymnasiumslärare och fjäskar, verkligen fjäskar för våra mentorer för att det ska låta bättre än vad det är. Men så fort de bara... Det de säger dock är ju sant. Nej, det är ju så det är. Nej, jo. De ändrar sig hela tiden. Ja. Om ni räknar från vad de sagt från början. Alltså...
Jag kan inte riktigt hålla med dig. Jo, först bara majoriteten ska inlämna. Och sen bara, ja men lämna in så mycket ni bara kan. Det gör inte så mycket. Och nu, man får inte ändra sin sitt syfte. Jo, men de sa till mig bara, ja, det står till och med majoriteten i klassrum. Det är därför det står majoriteten. Ja. Och sen var det så kul på engelskan. Vi har ett litet problem, så jag alltid pratar svenska på engelskan. Så Tina bara, ah, gudda, ni pratar svenska. Vi bara, ja, det är vi, stolta. Nej. Nu ska jag träffa mig. Engelska, svenska, ja, vi pratar svenska. Jag bara, ja, men nu lyssnar inte du alls. Nej. Du bara, nej. Nej, men nu är vi på väg till stan. Alldeles extra, jag ska träffa Maja. Vi ska bli mys. Vet inte vad vi ska göra, men jag ska i alla fall köpa en julklapp. Födelsedagspresent till mamma, för mamma fyller år den 25, vilket är ganska snart. Och jag vet exakt vad hon vill ha. Vet inte vart det finns, men jag vet att det finns. Jag har googlat lite, så att det är ganska vanligt. Men hon ska ha sån här ungsform som man kan ta bort sidorna på. Jag tror jag sagt det någon annan gång till dig. Glömma bort. Jag tror jag har sagt det, men sen brukar jag också ibland glömma bort hur jag själv säger. Jag lägger inte mina kompisars mamma. Du bara, nej det gör jag inte. Och kolla, där är Majsan. Hon var gullig hon är. Nu har jag hittat Majsan. Hej Majsan, hur är det med livet? Jag var jättebra. Hej då Sara. Hej då, nu ska jag sticka. Hej då Sara. Ja, jag hittade en bok som passar till mig, omgiven av psykopater. Alltså den passar i mig, Maja. Du är en psykopat. Nej, jag är bara omgiven av psykopater. Jag är ingen psykopat. Jag tycker det är kul att se på böcker, men inte kul att läsa böcker. Men så här, de har så fina omslag vissa böcker. Alltså tänk på den här, alltså den är jättefin. Frågan är det värt att köpa? Hittar du din sköldpadda? Alltså, är det värt att köpa en bok för att man har en crush på författarens lillebror? Är inte den här personen som gjorde typ Paper Towns? Jo, och han som har en fett söt lillebror som jag är typ kär i. Frågan är om det är värt att köpa en bok för det. Alltså jag vet inte. Har du läst baksidan ens? Jag gillar bara författarens lillebror, okej? Men då känner jag att det kanske borde... Och den här boken är jag. Det är den enda boken jag tror jag läst i år. För att jag läser inte böcker. Böcker, that's not my thing. Ja, nu är vi här på något café, så jag vet inte fan vart det är. Vi är här på något mycket café. Jag ska vänta på en värmechoklad så länge. Gud vad gul jag var. Alltså jag är jätteröd. Alltså det är säkert bara ljuset här, för det är bara varma ljus här. Nej, men jag väntar på min värmechoklad. Och hon här som jobbar här var jättegullig. Jag ska visa sen vad det är. Och som ni ser så är det så här. Det är väldigt mysigt här, så att det här... Det känns som typ att vara hemma hos farmor igen. Alltså vi vet inte riktigt hur, men liksom, ja, det känns som att vara hemma hos farmor igen, så det ska bli mysigt. Så nu är det för varm choklad och sen ska vi fika och bara njuta in av det här goda. Så, jag vet inte om det syns, men det står i alla fall Café Curiosa. Så där har vi fikat och det var jättegott och mysigt och trevligt. Och det kändes verkligen som jag sa, som hemma hos farmor igen. Det också inte var hemma hos farmor för typ 10 år, så att... Det är ett tag sedan, men det kändes verkligen så att det var hemma hos farmor. Och kändes som det, och det var så mysigt, och det var så fint, och det var så trevligt. Och nu ska vi titta om, kan vara feta och lyckliga. Så att jag känner att det här blir en väldigt fin dag. Man måste leva mer som en ung. Eller hur? Nej, jag bara, jag är gammal. Prata inte med mig när du filmar, för helvete. Ja, det finns ju olika stickor och storlekar. Ja, för mormor stickade innan hon var för gammal och började skaka. Så man bara, och hon bara, men Fredrik, det finns ju olika storlekar. Ja, vill du ha en mössa? Ja, vill du ha att de ska vara grova? Och jag bara, förstår inte alla, vet du? Nej. Ska man bara ha den sorten då? Ja. Men det är en garnbutik, det är inte varje dag man är där. Nej. Men gud, vilka små de var. Helvete, det kommer ta tid nu. Ja, får du sticka på? Men jag vill lära mig. Någon gång ska jag lära mig att sticka. Vi kan ha en liten stickkväll tillsammans. Du ser. Ja, någon gång ska vi lära oss. Så ge det bara och ta det. Får fråga mormor om så här inside-tips hon har. Men kanske har i alla fall stickor. Ja, för hon kunde ju sticka, virka, brodera och allt möjligt. Lycka till. Tack så mycket. Ha en trevlig dag. Hej då.
Ja. Då har jag varit i en garnbutik. Ja, den första gången på väldigt länge. Så lite speciellt men intressant. Matti. Räkna ut alla tal så kollar jag om det stämmer. Vänta, va? Nu är jag förvirrad. Vänta, 16, 14, 15. Vänta, det måste ju stå. Det står så här 3 plus 10, det är 13. 3 plus 6 är 9. Men här säger jag 8, så den är ju falsk. Så, nu står det 9 på den. Jaha, man ska göra så den stämmer. Så det där då? Det där blir 18. Åh, gud Maja, vi kan ju det här. En till. Vad fan? Så ja. Det här då? 6 plus 7. 13. Ja. Nej. Jo, men på 18 fick vi fel på. Alltså tiden går ju Maja, halva tiden har redan gått. 7 plus 9. 16. Varför sa du 18 då? För att jag är inte bra på matte. Jag läser ju extra matte, hörru du. Här då? För att jag inte kan matte. Och där går tiden ner, så mycket tid har vi kvar. 3 plus 10, 13. Ja, det där står på 19. 7 plus 3 är 10. Ett fel, bra gjort. Nivå 1. Är det du? Nej, käften. Jag vill inte mer. Jag vill inte heller mer, kan vi stänga av? Tryck på telefon för att spela ett spel. Vill du spela någonting annat? Men vad har vi spelat då? Jag har spelat Memory och jag har spelat Matti. Vilket tryckte på Matti då? Det där var Matte. Det där känns som Memory. Men... Tag. Det där är tag. Rör vi stolparna med din färg. Det här går på tid. Vilken är min färg då? Hur ska jag tycka? Nu väljer jag. Jag väljer gud! Gör det inte! Va? Gul, blå vinner. Jaha. Det är blå kvar. Vi slår på blå då. Slå på blå. Nej, det här orkar jag inte. Alltså, vi vet inte riktigt vad vi gör. Men vi gör någonting. Och vi typ leker. Och Maja typ... Alltså Maja är typ 10. Så det här passar i henne i alla fall. Men, vi har tryck! Spring Maja, spring! Jag tycker bara att alla kan uppskatta mitt fina paket jag gjort till mamma. Ooh. Det är mycket så här rosetter, paketsnör. Alltså det är så fint. Sen så kan vi räkna bort min fula handstil. Men annars är det som att jag räknar in mitt hjärta och själ i den här. Så jag satt där och bara efter jag gjort den. Så tänk om jag har glömt att lägga ner present. Sen när jag så kollade, okej, det ligger ner i alla fall. För jag tänkte bara att det skulle kunna vara jag. Men alltså kolla vad fint. Alltså det här har jag suttit och kämpat med. För jag filmar inte när jag gjorde det för att... Nej. Så glöm till att kommentera här nere. Tryck även på mig nere. Tryck även på till föregående video. Så hörs vi sen. Glöm inte bort en värdefulla puss och kram.